Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna någonting väldigt efterlängtat. Det är nämligen Look Fantastics adventskalender. Jag beställde den här första dagen på förköpet och den kom äntligen idag. Och jag är så taggad. Look Fantastics adventskalender brukar vara väldigt, väldigt bra. Så jag är väldigt taggad på den här, den brukar vara väldigt bra. Jag har också köpt en sån här till er. Så i den här videon så har du chansen att vinna en sån här oavsett hur den ser ut. Och jag hoppas att ni är taggade, för det är jag. Hur man vinner står nere i min beskrivning här under videon. Men det är samma regler som alla andra tävlingar med kalendrarna. Och jag tävlar ut ett 20-tal kanske adventskalendrar hittills. Och Look Fantastic brukar alltid vara så himla bra. Den här betalade jag, ja, vad kan jag betala? Gud vad fin. Kanske strax över 1000 kronor, 1200 kanske, jag kommer inte ihåg exakt. Jag länkar den här nedanför. Den reklamlänken är en reklamlänk som man får betalt per klick och inte köp. Så är ni sugna på den så gå gärna och klicka på länken innan ni handlar. Så är jag mycket glad för det. Nu öppnar vi alltså Look Fantastics adventskalender 2022. Och jag har öppnat den här alla åren tror jag som jag har öppnat adventskalendrar. Tidigare så har jag fått de här hemskickat innan lansering. Det har jag inte fått i år, utan jag har betalat för den här själv. Och väldigt många brukar jämföra Look Fantastic och Glossybox. Och Glossybox var ju väldigt, väldigt bra i år. Så jag har höga förväntningar på Look Fantastic. För er som inte vet det så ägs Look Fantastic, Cult Beauty, Glossybox och mycket annat utav samma företag som heter The Hut Group. Så de borde vara, den här borde vara bra med tanke på att Glossybox var bra. Så låt oss öppna den här. Den är jättefin i år verkligen. Alltså I'm so excited, och kolla de här jävla enorma luckorna här, eller Låt oss öppna lucka nummer ett i Look Fantastics adventkalender, och det är en stor en alltså. I första luckan så har vi fått ifrån Rituals, jag ska stoppa den här igen. Rituals, och det är min favoritdoft ifrån Rituals, det är deras Rituals of Ayurveda, man säger inte så, I don't care. Spelar ingen roll, och det är deras fragrance sticks. För er som inte vet då jag ska visa, den här ska jag 100% behålla den. Det är alltså en sån här som man stoppar pinnarna i, du vet, så att det doftar gott hemma. Och det här är min favoritdoft som sagt ifrån Rituals. Jag tycker att de här är ljuvliga. Och den här doften över sig är så god. Jag är jätteglad att vi fick just den här Roses from India fragrance sticks. Jag vet inte om jag tycker att den här luktar ros. Jag har aldrig tänkt på det på det sättet. Det tycker inte jag att den gör, men luktar jävligt gott. Okej, det här börjar ju bra i alla fall. Lucka nummer två har vi här uppe. Och i lucka nummer två så har vi någonting i lite prasselpapper. Lillen! Men alltså snälla snåljåpar. Det här är Look Fantastic. Nej, det är från Drunk Elephant. Det här är deras polypeptide cream. Och den här är jättebra. Jag har fullstorleken hemma. Det är bara väldigt, väldigt liten. Drunk Elephant är ju dock väldigt, väldigt lyxigt och dyrt. Men det är bara 5 ml. Vi hade kunnat få lite till om jag får säga so myself. Med det sagt så är den här riktigt trevlig. Så I'm not angry, but a little bit disappointed. Lucka nummer tre. Vad har vi här? I'm excited. I lucka nummer tre så har vi från Iconic London deras Triple Treat mascara. Det är en fullstorlek mascara. Alltså jag älskar Iconic London, de har så mycket bra produkter. Tidigare så brukade Iconic London, det är ju som ett brittiskt märke som ni förstår, inte finnas i Sverige. Det gör det numera, typ på Lyko och säkert fler ställen som säljer det. Och jag har testat ganska mycket nu och tycker verkligen bra om det. Inte testat mascaran dock, så det gör mig super excited. Fullstorlek mascara är ju något av de bästa fullstorlekarna i kalendern tycker jag. För de flesta av oss samlar ju någon typ av mascara. Gud vad jag tar i munnen. Skål, julmusten är här. Älskar julmust. Är ni team julmust, då måste ni trycka tumme upp på den här videon. Cause it's important. Lucka nummer, fan, 11 är fullproppad. Alltså den är riktigt så. 4 kör vi på. I lucka nummer 4 så är det Demi Mini. Ingen aning. Demi Mini Candle Care
Coco. Är det ett ljus eller? Too cute to burn. Det är alltså, nej. Okej, okay. För det första så luktar den här så gott. Men kolla, det är en sån här, en kvinnokropp i ett ljus. Och den luktar ljuvligt. Gud, den här kan man ju typ inte testa. Hand poured with love. Demi Candle. Det finns ganska många företag som gör de här kvinnoformerna. Jag har faktiskt några lite större. Den här luktar ljuvligt. Och det står att det är cocoa oud som doft. Och den luktar jättegott. Okej, jag stoppar i den här igen så att den inte går sönder. Men okej, kul ändå med ett ljus. Jag vet inte om alla skulle älska det i en skönhetskalender. Men jag tycker det är nice. Nu ska vi få öppna den här stora, stora luckan. Aj, vilken jävla besvikelse. Jag bara, nu ni kommer en stor lucka. Okej, det här är en warming eye mask ifrån Beauty Pro. Och det är alltså en mask som ska vara relaxing chamomile self warming eye mask. Som man då sätter på som en, du vet, så att det blir mörkt. Och den ska då vara värmande. Vi har fått några sådana här värmande produkter tidigare, men jag har inte vågat testa än. Men jag kanske får göra det. Gud vad nice, det ska vara lugnande. Perfekt till flyget, sömnen, yoga. Not angry but little bit disappointed in the big box. Lucka nummer 6. Här är en tub av något slag. I lucka nummer 6 så har vi fått We Are Paradox Repair 3-in-1 Conditioner Hair Mask. Och nu kommer en spoiler på en annan kalender. Så om ni är livrädd för spoilers så håller ni bara för öronen i 10 sekunder. Den här fick vi även i Glossybox adventskalender. Och jag sparade den därifrån faktiskt. Jag är ganska säker på, för jag har en Look Fantastic Beauty Box också. Och jag är ganska säker på att... att vi fick den här i boxen. Alltså den kom igår så jag har inte hunnit titta så noga i den än. Jag är ganska säker på att vi fick den i också. Hoppas att den är bra. Men en hårmask i alla fall. Oh, exciting. 7. Börjar ni trötta på kalendrar än? Det börjar inte jag. Alltså jag var lite trött en stund när det kom så jävla många. Nu håller den här på att åka åt fanders. När det var så jävla många. I någon vecka här. Men nu är jag taggad igen. Det här är, jag har öppnat By Terrys adventskalender redan på kanalen i år. Så ni vet redan vad jag tycker om den här. Det här är By Terrys Hyaluronic Pressed Hydra Powder. I den genomskinliga. Och den här storleken är så jävla gullig. Och den här är jättebra. Jag gillar det här pudret super mycket. Så det känns ju extra roligt. Och By Terry är ju lyxigt. Så den tror jag många kommer tycka om. Kika på By Terrys adventskalender som jag la upp här på kanalen. För den var fan riktigt bra. Jag skulle behöva ställa den lite bättre. Jag är lite rädd att den ska... ramla, det går ju så där. Ni som vet, ni vet. Lucka nummer 8. Ni som vet, ni vet, ja. Ja, det är två saker här i. Och det är två fullstorlekar från Revolution. Okej, okay, det är deras Pout Bomb Plumping Lip Gloss. Som ska vara typ en dupe på Fenty Slipgloss. Och de är faktiskt bra. Jag har inte testat den plumpande varianten. Och sedan är det en fullstorlek läppstift i färgen Ruby. Som är röd. Och jag ska plocka bort plomberingen. Så att ni får se vilken typ av röd det är. Om jag klarar det med de här naglarna. Det gjorde jag. Det är alltså... åh, vad fin. En klassisk blå-röd. Jättefin. Kul med två stycken produkter. Det här är ju lite roligt tycker jag i kalendrar. En del luckor är liksom så här och en del är två. Man bara, why bro? Men jag klagar ju inte. Två läppprodukter i en. Perfekt perfection. Revolution gör ju väldigt bra läppprodukter tycker jag. Så jag tänker inte gnälla på det. Nio. Ja du, från Aroma Active Laboratories så har vi fått deras Soothing Universal Repair Cream Light. Den är formulerad för att lugna och bygga upp torr eller irriterad hud. Och det här är 10 ml eller? Ser det ut som att det skulle kunna vara. Ska se om det står på själva produkten. Oj vad fin den var, 15 ml till och med. Det är ganska schysst, jag gillar ju lugnande och... lugnande och uppbyggande produkter. Det står att den är fermenterad och har saker som probiotik och oat kernel oil. Exciting.
I must say. Okej. Vad var det? 9. Då är det 10 nu då. I 10:an så är det ifrån Rodeal, som är ett riktigt lyxigt brittiskt märke. Eller är det brittiskt? Jag tror det. Det här är Rodeals Brightening Mask. Och det är 20 ml i deras vitamin C-serie. Jag har faktiskt gjort ett test. Nu är det väldigt länge sedan. Men jag tror att den är här på YouTube. Om ni söker på Margareta Gräs Rodeal så kommer den säkert upp. När jag gjorde ett helt test på deras vitamin C-serie. Där ingick i mitt test inte Brightening Mask. Den kanske inte fanns då eller så... antingen så fanns den inte då, eller så gjorde jag bara inte test för att det var en mask. Men fan vad nice, Rodeal är väldigt lyxigt. So I like that. Vad var det där, 10 eller? 11, oh 11 var ju den som stack ut ju. Okej, jag är så glad nu. Det här är en helt fantastisk produkt. De har gjort om utseendet, men ni kommer säkert att känna igen den om ni har följt mig lite längre. Det här är från ett franskt märke som heter Christopher Robin. Man uttalar inte så, de gör ju massa men det här är deras Cleansing Purifying Scrub. Och det här är, som ni ser här i, åh, oh, den luktar så gott. Det är en skrubb som smälter i duschen sen. Och det är alltså en djuprengörande och exfolierande produkt i hårbotten. Och då får du få bort beläggningar på håret. Så det är en Soothing Detox Treatment Shampoo. Och du använder det istället för shampoo. För att verkligen detoxa både hårbotten och beläggningar på håret. Den här är så jävla bra. Och så dyr! De verkar ha bytt upp sig lite. För nu är mera så är de här i glas. Förut brukade de vara i plast. Okej, ja. Så nice, köpt den flera gånger, väldigt bra. Lucka nummer 12. I lucka nummer 12 så är det från Elemis. Deras Pro Collagen Cleansing Balm. Och det är ju, alltså vilken jävla hero-produkt. Det här var ju liksom all the rage för ett tag sedan. För att det här var liksom en av de första, de här traditionella Cleansing Balm. Så den här tar bort allting. Så den kommer alltså då, den är i hård form som ni ser. Man tar upp lite, värmer upp i händerna och det blir en olja. Tar bort allt smink, allt så. Och ofta när vi pratar om Cleansing Balms, Cleansing Oils och så, så är de lite olika. Alltså beroende på vad man tycker om. En del tycker om en mer sorbig variant som sköljer om väldigt mycket. Den här är väldigt fet, vilket är väldigt härligt om man är torr. Eller om man verkligen känner att man inte riktigt får bort allting. Typ som jag som har ganska mycket smink, franslim och så, liquid lipsticks ibland. Alltså, åh, det jävla papper på golvet, jag får spunk. Det är plast till och med. Låter om min fot. Sjukt bra, väldigt dyr. Och det här är 20 gram. Men den här är dryg, så den här kommer räcka er mycket längre än vad ni tror. 13 har vi här uppe i hörnet. I lucka nummer 13. Nu ska vi se här. Ja du. I lucka nummer 13 så är det ifrån Avant. Deras Hyaluronic Almond Oil Rose Sugar Lip Scrub. Så en fullstorlek lip scrub till läpparna. Jag har testat en del från Avant. Men inte jättemycket. Så jag har inte så jättemycket att säga. Men i alla fall en fullstorlek lip scrub i alla fall. That's nice. 14. Än så länge är den här kalendern fantastisk. Jag är jätteglad. Jättebra. Det här är från Szechuan. Som är ett svenskt märke. Och det är deras Hair Repair Mask. Mycket hår hittills. Eller 2 hårmasker, en skrubba. Inte jättemycket, men en del ändå. Väldigt populärt märke, väldigt omtyckt. Har inte testat jättemycket, men jag älskar att testa hårmasker. Den här ska då vara för Damaged and Stressed Hair for Silky Shine. I like it. 15. Ooh! Med en fullstorlek sminkprodukt kom här. Den slänger vi iväg. Stoppar vi in igen. Det här är från märket VBC eller VB Co. Gel Brows, Brow Styling Gel. Och vi måste ju då se hur själva produkten ser ut. Sen kommer också en sån här liten spoolie med som ni kan borsta upp brynen med. Och det är ju ett typ av vax som jag har i brynen nu ju. Som jag älskar att använda för att sätta dem på plats. Och det här är alltså en fullstorlek brow gel. Den här ska jag 100% testa. Bryngelé alltså i pottform, eller vax, kallar det vad du vill.
Rub your applicator across the product to gather a small amount. Brush through clean brows. Exciting. Oh, den ska få vara med i nästa testa nytt smink från adventskalendrarna. Vad fan var det för nummer då? 16? Nej, 15 måste det ha varit. Här är 16. I 16 då, vad är det där? Där har vi en liten eye pencil ifrån Innika. Innika är ju ett sånt där organic ekomärke och det här är deras eye pencil i black. Alltså en svart krayalpenna. Går aldrig fel hörni. De hade ju en kalender förra året, men jag vet faktiskt inte om de har en i år. Jag har inte hört någonting om det. Men en fullstorlek svart krayalpenna. Än så länge ganska mycket smink. En fullsens mascara, puder, gel, två läppprodukter. Inte alls bad för någon som vill ha lite mer smink i sin kalender. I 17 så har vi en liten produkt, ifrån Emma Hardy som också är ett brittiskt lyxmärke. Så har vi fått deras Plump and Glow Hydrating Facial Mist och den är väldigt liten, men de här är inte billiga kan jag säga. Det är så mycket essential oils i Emma Hardys produkter. Alltså jag vet att det där är omtalat om man tycker om det eller inte, men det är väldigt mycket doft och den doftar starkt, men den ska vi testa i en sminkvideo, 100%. Jag vill se om den är very glowy. Som ni förstår också så är det 25 luckor den här, men jag inte sa det. Och det är ju för att det är en brittisk kalender där de firar julafton den 25. Sedan har vi ytterligare en hårvårdsprodukt alltså, och lite liknande. Det här är Philip Kingsley som också är ett lite mer, inte riktigt lika lyxigt kanske som Christopher Robin, men ett lite mer lax salongsmärke. Och det är deras Elasticizer Booster. Och det är en efter shampoo, balsam liknande produkt. Men jag brukar använda den här mer som en mask. Och den är bra, men lite mycket i samma kategori. Alltså jag behöver inte tre hårmasker i en. Även om den här går också att använda som flera saker. Typ leave-in balsam och så. Men that's fine. I guess. Little bit boring. But not a lot. 19. Den här fick vi också i en kalender som vi redan pratade om förut när vi blurrade. Så har vi fått deras Luvia Cosmetics Eyeshadow Palette. Ska se här om jag kan få bort så vi kan glida ut och se hur den ser ut. Den är tejpad såklart. Ska se. Puff, nej. En riktigt fin bronsig eller kopprig shade och en matt mörkbrun. Jättefin. Tror verkligen att folk skulle tycka om de färgerna. Lite eyeshadow hörni. Inte alls dumt. 19 var det där eller? Då är det dags för 20. Och i lucka nummer 20 så är det, det var inget mer eller? Nej. Från märket Céliens så har vi fått deras T-Shot Urban Defense Serum. Jag har aldrig hört talas om det här märket innan. Eller jag känner inte igen det överhuvudtaget. Jo, det gör jag fan visst. Kom det kanske i den där kalendern ändå förut. Det är i alla fall deras Urban Defense Serum. Oj, vad repig och så, vad ful den var. 10 mil. I don't know what to do with it. Man fick ju såklart en liten bok i Look Fantastics, i paketet, alltså i kartongen. Som berättar om innehållet, men den tittar jag givetvis inte på innan jag öppnar kalendern. But that's cool. Då är det dags för 21. Nu kommer jag ju störa mig på att den där inte är vänd då, men ifrån Disciple, tror jag man säger. Ifrån märket Disciple så har vi fått en Natural Hemp Gua Sha. Och det här vet ni ju, alltså jag undrar hur många Gua Sha jag har fått i kalendern i år. Det är verkligen årets verktyg alltså. Jag svär, jag har fått 10 stycken typ. Så jävla väl kan massera ansiktet. Det står dock att det är en Our Biodegradable och Plant-Based Face Massage Tool. Och det säger ju en del, det har inte de andra varit. De oftast i sten eller så. Men that's cool. Visit lookfantastic.com för mer information. Så det är nog deras egna märke, skulle jag tro. 22. Nu börjar vi närma oss slutet hörni. Okej. I lucka nummer 22 så har vi fått First Aid Beauty, deras bumpkräm för kroppen. Det är alltså en bodyskrubb med 10% AHA. Så om du har strawberry skin eller mycket
KP textur och så, så är det en supertrevlig skrubb. Jag har använt den tidigare. Jag tycker att den är bra. Ingenting mer än så. Den är bra liksom. Den är bra, men inget mer. Vi går ner på de tre sista luckorna, hörni. Och i lucka nummer 23, så har vi fått en Espa är också en utav The Hut Groups egna märken. Vilket är fullkomligt rimligt att ha i sin kalender, ska jag säga. Det är ingenting negativt, jag bara berättar. Det här är deras Optimal Skin Pro Moisturizer. Det är en rik moisturizer. Åh, jävlar vad rik. Ser ni vad härlig konsistens, eller? Luktar blomma. Det är ett sånt här natural luxury brand as well. Jättekul med en fullstorlek ifrån den. I like. Nu är det då två luckor kvar. Julafton för oss då, först och främst. Där har vi en Mandelic Acid ifrån The Ordinary. Och det här är en fullstorlek. Och The Ordinary är ju, som ni kanske vet, ett budget- eller prisvärt hudvårdsmärke som är väldigt fokuserat på... fokuserat på så här specifika hudproblem. Och Mandelic Acid är alltså mandelsyra. Och den här har också AHA och Hyaluronic Acid i sig, om jag inte missminner mig. Och det gör jag sällan. Men det är en jättetrevlig exfoliering om man upplever att BHA eller AHA i ren form är lite för starkt. Så är Mandelic Acid en nice exfoliering att börja med. Och nu ska vi se då. Än så länge så tycker jag att den här är bra, den är faktiskt jättebra. Men den är inte extraordinary, det är inte Space NK liksom. Men den kostar inte heller Space NK pengar. Så det hänger nu på att lucka 25 är bra. Och oftast i Lookfantastics adventskalender så brukar den sista luckan vara the best. Så låt oss se vad som är i lucka nummer 25. Och där har vi... Okej, det här är, jag bara, får vi sexleksaker, men det får vi fan inte. Vi får masseringsverktyg till ansiktet. Det här är från märket PMD, deras Clean Mini. Och det här är lite likt, som ni ser här, är lite likt en Foreo fast med en annan form. Det är alltså en silikonborste som hjälper till att rengöra ansiktet. Jag älskar ju min Foreo. Jag tappade bort min laddare så jag har inte använt min på ett litet tag. Jag måste beställa en ny, men kanske ska testa något sånt här. Det här är alltså ett rengöringsverktyg helt enkelt. Fan vad nice! Det tror jag att jättemånga kommer till kom. Det kommer ett litet batteri här i också. Så den är inte laddningsbar utan man får stoppa batteriet i den. Men, I like that! Ja, alltså... Lookfantastic gör en stabil kalender. Jag tror att det här är en kalender som jättemånga kommer att tycka om. Är det den bästa de någonsin har haft? Nej, det tycker jag nog inte. Är det den sämsta de någonsin har haft? Nej, det tycker jag nog inte heller. Jag tycker fan att det är käckt, alltså. Jag tycker den är bra. Det tycker jag. Vad tycker ni? Jag vill jättegärna höra era tankar där nedanför. Kom ihåg då att reklamlänken i min beskrivning är en sån länk där jag får betalt för klick. I skillnad från mina vanliga adventskalender. Nej, till skillnad från mina vanliga reklamlänkar där jag får betalt när ni handlar, så är det här alltså en klickreklamlänk. För det är det jag har numera till Lookfantastic. Alltså den är check den här alltså. Jag gillar den, jag gillar kalendern. Jag älskar den inte, men jag gillar den mycket. Glöm inte bort att tävla om den här kalendern nere i beskrivningen eller nere i kommentarsfältet. Men alla regler för tävlingen är i beskrivningen. Och så hoppas jag att ni har gillat den här. Tryck jättegärna tummen upp och lämna en kommentar om du tyckte om den. Eller om du inte tyckte om den för den delen. Så är jag jätteglad att du är här. Så syns vi igen i min nästa video. Hej då!